Han kan inte ha hunnit därifrån. Aldrig. Bomb has been planted. Hur? Den andra har 50 HP. Ja, du vet vad. Bra! Riktigt snyggt. Ja, riktigt, riktigt bra. För att hade de tagit den där så tror jag de hade kunnat vända hela grejen. Ja. Bra. Ja, det var bra.